på Regionska gymnasiet i Örebro. Vi är, för er som inte har varit här, så ligger vi nära Södra station och har elever som reser in från hela länet till oss. Vi sänder detta via alla våra kanaler, Teams, och kommer under de kommande 30 minuterna att presentera hantverksprogrammet där både lärare och elever kommer berätta lite mer om utbildningen och våra inriktningar. Vi kommer ta er igenom frisör, vår make-up-stylist och även våra nya inriktning, barberare, med start den 21. Vi vill gärna att ni ska ställa frågor till oss i alla våra forum, så ska vi försöka svara på dem i slutet av sändningen. Om vi inte hinner svara så kommer vi svara dem skriftligt efter sändningen helt enkelt. Jag heter Sofia, arbetar på hantverksprogrammet med inriktning frisör och har jobbat som frisör i 12 år innan det. Med oss idag har vi elever både från frisör och vårt stylistprogrammet. Men vi ska ta och börja hos frisörerna faktiskt på en gång. Ska se. Lisa och Hedda, vill ni komma fram? Ja. Välkomna. Vad kul att ni är med oss här idag. Ja, tack. Jag undrar, vad är det bästa med att gå på frisör här? Att man får utveckla sig så mycket. Det är jättekul att få jobba praktiskt i skolan. Ja, att man lär sig allt. Nej, men mycket inom frisöryrket. Alltså, det är kul att få ta emot kunder och så bygga en kundkrets redan innan man kommer ut i yrket. Mm. Ja, och det är mycket inom service. Det är väldigt viktigt. Absolut. Kan ni berätta någonting om vad lite mer specifikt vad man lär sig på frisör? Jo, men det är ju väldigt mycket, mycket mer än vad jag trodde innan jag började. Jag trodde att det bara skulle vara enstaka grejer om klippning och bara grunderna. Men sen så var det så mycket teoretiskt som man får veta som är jättekul. Få veta kemin i färg och man får veta vad som händer. Och sen, det är mycket, mycket praktiskt som är kul att man får hålla sig lite till vad som är trendigt och att man får lära sig mycket som har hänt förr i tiden, men också hur det är nu. Så det är väldigt kul. Vad roligt. Ja. Jo, men... om du kan berätta någonting om vad man lär sig. Ja, jo, men det är ju... Ja, men... Ja, skulle jag säga. Det är... Vad roligt. Men det är fint att ni lyfter just att man får med både grunderna och även lite då det som kanske är aktuellt idag. Och att man får med hela bakgrunden av kemin och teorin som ändå ligger till grund för att man vill kunna utföra det faktiskt. Ja, lyfter det. För det är ju väldigt viktigt i yrket. Ja, verkligen. Jag tackar för det. Tack för oss för det. Tack. Och så välkomna in Camilla. Hej. Kan inte du berätta lite mer om frisör? Ja, jag heter Camilla och jobbar som frisörlärare här på hantverksprogrammet. Och jag tänkte berätta lite, nu har ju våra elever redan berättat en del, men vi jobbar ju självklart med att lära sig hur man klipper både damer och herrar. Vi jobbar med olika färgtekniker, både grunderna i färg och även det som kommer och är modernt. Vi tittar mycket på, vi har mycket trendspaning och försöker att jobba med nya metoder. Alla vi lärare brinner för det här, så vi vill hjälpa eleverna. Och ibland är det eleverna som hjälper oss, då har de fått någon ny trend som de berättar för oss också. Vi jobbar ju med slingtekniker, folie och balayage. Sen får våra elever redan i årskurs 1 lära sig att jobba med långhårstekniker. Och jobba otroligt kreativt och lära sig många olika håruppsättningar som är bra att kunna i vårt yrke. Vi brukar också vara med och tävla med andra skolor för de som vill. Också väldigt uppskattat. Sen jobbar vi med designtekniker även på
barn såklart. Och sen har ju skolan en egen salong där vi tar emot kunder, precis som eleverna berättar, där det kommer kunder utifrån som vill klippa sig och färga hår och permanenta sig. Och vi har till och med kunder som kommer och lägger håret på spolar. Så att vi har allt från det gamla till supermoderna nya trender. Än så får vi också lära oss att rulla permanent. Det kan kännas kanske inte jättemodernt, men det är faktiskt så att det är på gång igen. En teknik som är väldigt mycket, man lär sig, man får mycket fingerfärdighet och man lär sig mycket om håret. Och sen så är det ju så att våra elever, de är ju också ute på praktik. Och det är ju samma för alla hantverkselever. Man har minst 15 veckors praktik där man är ute på riktigt i riktiga salonger. Och får lära känna yrket verkligen på riktigt. Praktiken pågår under alla tre åren. Och ja, sen har vi också faktiskt haft elever på utlandspraktik också. Där vi har ett bra samarbete med bland annat Mallorca. Så det har också varit väldigt roligt och uppskattat att man får möjlighet att kunna komma dit. Ja, det var det. Det var fint, då tackar vi dig så mycket för det, Camilla. Tack, tack. Vi spanar lite vidare här nu på våra hår- och makeup-stylist elever, Nelly och Maja som står och arbetar. Kan inte ni komma fram? Fint att få se er jobba här samtidigt, verkligen. Men då undrar jag så här, vad är det bästa med att gå på hår- och makeup-stylist? Så jag tycker allt, egentligen. Men ja, det är väl att det här är så himla fritt. Så man får liksom vara kreativ på sitt egna sätt och visa liksom. Ja, vad kul att höra. Ja, det är bara kul. Alltså, det är liksom, varje dag är helt annorlunda. Mm. Det är jätteroligt. Kan du beskriva en dag? Ja, men en dag skulle kunna vara att vi kommer hit. Vi sätter oss och börjar skissa. Mm. På en hel styling kan det vara. Mm. Går vidare, gör sen. Både makeup, kläder, hår. Tar det vidare in till fotostudion. Fotar. Sen så går vi vidare då till Kerstins lektion. Mm. Där så redigerar vi bilderna. Det är antingen Photoshop, InDesign eller Photoshop. Spännande, vad roligt att få se hela vägen. Ja. Verkligen. Men då har ju du redan varit inne lite grann på, men vad man lär sig på er inriktning. Så det är inte lite kul att vara snabbt. Jo, man får lära sig allt i en styling. Mycket med smink, allt från bassmink till avancerade sminkningar. Håruppsättningar, baluppsättningar och stylingar, kläder i olika mönster, färger och former. Ja, och sen som jag sa, alltså, vi tar det vidare. Vi jobbar mycket digitalt också. Mm. Vi har ju Smart Styling som är ett, men en hemsida där man lär sig mycket om allting inom styling. Mm. Och sen så har vi ju alla Adobe-program där vi lär oss att redigera, klippa, göra olika collage. Och sådär. Vad kul att höra att vi kommer med så mycket digitalt också, för det är ju väldigt aktuellt idag. Ja. Det är också tack vare att vi kan vara här som vi har alla de här verktygen. Vad roligt. Tack för det så länge. Tack. Jag skulle vilja välkomna Jenny, vår stylistlärare. Hon ska få berätta lite grann. Tack så mycket. Jag ska se om jag kommer in i bild här hos er. Vi har ju så många olika enheter vi filmar på. Nu måste jag ju säga att ni förklarar jättebra tycker jag. Både Maja och Nelly, vad man faktiskt lär sig på stylist. Det är ju så att stylist kanske är ett sådant där yrke som många undrar, men vad är det man får lära sig? Det är inte så klart och tydligt kanske alla gånger vart man hamnar och vad man gör. Men precis som tjejerna sa här, det är så mycket mer än smink. Självklart blir man en kapatist om de säger de jobbar från grunden till det mer avantgard. Så man får lära sig en stor och en hel del. Men det är så mycket mer. Det är just den här att en stylistklass när de kommer till oss så brukar vi säga så här att i den här klassen blir man inte samma sak. När man tar studenten så visar det sig att alla våra gamla elever, de kommer på olika arbetsplatser. De hamnar i olika arbetsmiljöer.
Men de har med sig väldigt bred kunskap inom just bild. Bildhantering, att se och förmedla sina tankar och idéer via en visuell bild. Och det kan ju handla om allt ifrån teater, film, att man tänker att man kan jobba inom den biten. Man kan jobba i butik, tycker om att jobba med service, med kundbemötande. Kanske jobbar du inte då i olika make-up-butiker. Man kan också jobba som frilansande make-up-artist, som jag många av våra gamla elever som gör, som är ute på olika jobb. Man kan jobba vidare och bli designer. Det har vi elever som gör. Jag har haft en elev, Sofia, om du tittar. Hon brukar titta på oss. Så är hon till exempel i Florens. Och pluggar till designer och ska fokusera på bröllopsklänningar. Hon har helt fantastiska kreationer. Ni kan gå in i våra sociala medier, scrolla ner lite ner på sidan, så kommer ni få se vilka fantastiska grejer Sofia gör. Men det finns så många duktiga elever som har slutat här och också som går här. Det är så kul att följa resan, men det jag ville komma till är just att det är inte så att alla går ut och har exakt samma yrke. En del pluggar vidare till fotografer. Man lär sig alltså grunderna i fotografering. En del jobbar vidare in det här på grund av att de lär sig att bli digitala stylister. Alltså de lär sig de här programmen som ni precis pratade om. InDesign, Photoshop, Illustrator. Det är ju en del av det här Creative Cloud som Adobe-programmen har. Som nästan var och varannan anställningsannons som man läser där många efterfrågar idag på arbetsmarknaden. Så det är en stor del vi jobbar med. Och just det där att självklart kunna grunder i produkter, vad det består och veta hur man ska sälja sina produkter. Ha produktkunskap, det är en stor del. Men sen är det ju kreativt. Så det är ju ett väldigt skapande program. Det är ju väldigt estetiskt uttryck i det. Så det är roligt. Vi jobbar alltså då, en vanlig skoldag kan ju vara då att vi träffas i stylistsalen. Och är där en hel dag. Och kanske bara har stylistämnen. Och så andra dagar, vad har ni då? Vilka lektioner brukar ni ha? Det är bland svenska Så man läser ju gymnasiet gemensamma ämnen. Vi har en kollega som ska prata lite mer om det om en stund. Men som sagt, så man läser, men ni går i årskurs 2. Så ni läser ju nu tillsammans med mig och faktiskt Camilla som stod här innan. Så har vi entreprenörskap just nu. Och entreprenörskap, det är ju en kurs där man jobbar på att driva företag. Och när man driver företag så handlar det om att kanske alla blir kanske inte företagare. Men det visar sig att många yrkesprogram har just det här företagsamheten. Många kommer ut och blir företagare. Och det tränar man faktiskt då på det redan här i skolan. Och när vi har den här träningen, det läser vi både på frisör, jag har ju haft det också. Ja, det är ju också haft det, fast ni går i trean nu. Så har vi just det, för att prova på att driva företag. Och då använder vi oss av Ung Företagsamhet, UF, om ni känner till det. Det som har ett koncept och ett stöd vi kan få som är jättebra. Där vi kan jobba och få testa hur det är att driva företag på riktigt. Och de entreprenöriella egenskaperna som man tränar på, det är ju någonting man även behöver ha som anställd många gånger. Man behöver träna på hur ska man marknadsföra sina produkter, om man jobbar på en salong till exempel, eller i en butik eller vart man nu är. Eller sig själv, om man är frilansare måste man kunna marknadsföra sig. Så det finns mycket olika sätt man behöver tänka på hur man ska nå ut till andra människor. Hur ska man försöka förklara för banken om man behöver ett lån till exempel. Då fördjupas man sig lite inom det. Så det har ni just gjort, eller hur? Jag har gjort affärsplaner precis nu. Ja. Så det är en stor del också att öva på den här entreprenöriella kunskaperna som är väldigt bra. När man kommer till trean så gör man ett gymnasiearbete. För de har ju lärt sig så himla mycket olika saker. Så på stylist nu får jag ur bild kanske här. Hämta lite böcker. Man gör nämligen sådana här. Gymnasieböcker kallar vi det. Portfolio. En portfolio på sina arbeten som man gör under stylist alla tre år. Här gör man då i slutet så kanske man gör sina absolut bästa bilder och försöker göra allt ifrån beauty makeup, fantasy makeuper. Vi har step by step, man jobbar med olika modebilder, man jobbar med fantasisminkningar och gör hela boken gör man själv. Det betyder att man fotar, man stylar, man gör även i de här digitala programmen då och utformar de här böckerna.
Sen får man en bok när man slutar och har godkänt det, så får man med sig sin bok. Och det är så också att man har den också självklart då även digitalt. Så det kan vara bra när man söker jobb inom de här estetiska ämnena. Att man kan visualisera sina kunskaper ihop med sina betyg. Ni blir style advisors också. Jobbar mycket med stil och med kläder. Vad är glupp då? Du sa ju så mycket då. Nu har jag babblat på lite. Ja. Nej, men jag tror att vi fick med ungefär lite i alla fall vad vi gör. Verkligen fin sammanfattning. Tack så mycket. Men jag tänkte så här. Himla intressant att få veta hur stylisterna hade det på en typisk dag. Så jag tänker bara att jag frågar Lisa och Hedda förklart. Har ni möjlighet att komma fram och berätta hur en dag på frisör ser ut? För jag tänker att det är spännande för er som tittar och får lyssna på det. Kan inte ni berätta hur det brukar se ut en dag? Men eftersom vi går i pigan så har inte så mycket teoretiska ämnen. Just längre. För de har ni redan gjort. Ja, de har avklarat. Ja. Nej, men det kan väl börja med kanske onsdagar har vi mentorstid. Sen har vi tradition och utveckling. Och sen avslutar vi. Kan inte du berätta vad du gör i tradition och utveckling nu? Jo, i tradition och utveckling just nu håller vi på att gå igenom de olika epokerna och hur hår och hur det har utvecklats, hur man hade sina hår förr i tiden, kanske under antiken och alla möjliga epoker fram tills nu, hur det har sett ut under alla år. Så då får vi jobba lite teoretiskt med det och måla lite tidslinjer, och sen så har vi också jobbat praktiskt med det senast idag. Ja, vad fick ni göra då? Då gjorde vi uppsättningar utifrån hur det såg ut under antiken. Ja, kul! Ja, spännande! Ja. Det är ett annat typ av mode, förstår jag, än vad vi har idag. Precis. Ja, precis. Men så berättade du lite att sen hade ni frisörlektion sen. Ja. Vad kan den innebära, att man gör? Den kan innefatta klippningar, klippset. Hur arbetar ni på? Vad arbetar ni på? Doktor. Får man bestämma själv eller hur funkar det? Ja, för det mesta inte. Men, och det kanske är för att ni ska lära er vissa frisyrer. Men vi har gjort ganska inte. Det är ju nytt och modernt. Ja. Och innan det så har ni faktiskt att göra lite mer klassiska hairfrisyrer. Om vi just pratar om hairklippning. Ja. Hur kan det se ut? Kan du berätta då, om ni skulle jobba mer med damdoppor eller tjejdoppor? Ja, alltså det kan ju vara allt ifrån långhårsuppsättningar på långa hår till bröllop, barn eller... Och sen så kan vi ha festfrisyrer som vi ska ha på Ja, så det kan vara lite allt möjligt. Det kan vara korta klippningar, det kan vara långa dagklippningar och det kan vara rulla permanent och lägga på spolar. Precis som Camilla berättade. Så det kan vara lite allt möjligt. Och det är egentligen för att du ska få testa på alla momenten som man kommer möta sen ut i verkligheten när man träffar frisör, eller när man jobbar som frisör i verkligheten med kunder som. Ja, precis. Det ska vara färdigt. Ja. Ja, men vad fint. Tack. Ja, vi har ju då en ny inriktning som börjar här till hösten. Och då välkomnar jag Malin som ska berätta lite om det. Och du är frisörlärare. Frisörlärare sedan ganska många år tillbaka. Och det här är ju en nyhet. Så det här är liksom fashion riktigt deluxe för Birgitta gymnasiet. Vi kommer att starta igång en barberarutbildning till hösten. Och barberare, det är ju egentligen ingen nyhet i sig. För barberare var ju liksom det som var frisör från första början. Då var man barberare. Det kommer att innebära att man jobbar mycket på dockor. Till att börja med, för man måste ju träna. Och man tränar på att klippa kammade sax. Det kommer att vara skin fade. Det kommer att vara korta hällklippningar, långa hällklippningar. Mycket skägg. Mycket styling. Mycket av allt egentligen. Kniv, raka med kniv, ansikte. Ansiktsvård kommer att vara också. Mycket hygien. Hygien är ju jätteviktig just inom... när man jobbar med klinik nära huden på det sättet. APL kommer även att vara på barberarutbildningen. Och i dagsläget så vet ju inte vi så mycket om egentligen
hur det kommer att se ut. Men det kommer att vara sökbar från i höst. Så vi säger välkomna till alla som vill bli barberare. För vi hoppas och tror att det här kommer att bli ett jättelyft. Också inom kanske att locka hit fler killar till våran utbildning. Det är ju en del killar som går redan nu. Men det är ju främst. Så att vi hoppas och vi tror att det kommer att bli jättebra. Det ska bli jättespännande. Ja, det ska bli spännande. Ja. Och det är just att det är under uppbyggnad. Mm. Det är det som är en liten utmaning. Att vara med i starten och se vad som, hur det kommer utvecklas helt enkelt. Och också möta det som vi faktiskt ser att marknaden idag efterfrågar. Ja. Det är ju en stor efterfrågan. Jättestor. Så det är vi väldigt glada över. Ja. Så det tycker jag ska bli spännande. Mm. Tack så mycket, Malin. Tack. Ja, ni förstår ju spännande erbjuder här på skolan. Och vi ser ju verkligen fram emot att få träffa er alla. Vi är inte klara än, utan vi ska ropa in Elin här. Och hon är specialpedagog och en självklar del i vår verksamhet. Välkommen, berätta lite. Ja, jag jobbar ju då som specialpedagog och är då en del av begreppsteamet på skolan. Och vi jobbar väldigt mycket tillsammans i arbetslaget med alla lärare och månar extra om att alla elever ska må bra och att skolan ska passa för alla. Vi försöker också vara ut mycket och träffa alla trevliga elever och lärare i klassrummet. Att vara liksom en del av undervisningen och den vanliga verksamheten. Så är vår tanke och så jobbar vi. Det känns jätteroligt. Jag tänkte också berätta lite om det här. Många funderar på det här med yrkesprogram kanske. Vad innebär det? Och hos oss så är det valbart. Alla erbjuds att få läsa grundläggande högskolebehörighet. Det är inget man behöver fundera på nu när man väljer gymnasiet. Utan det gör man under årskurs 1. Så får man mer information och kan välja olika val. Och då få det här grundläggande högskolebehörighet som många pratar om. Så det är fullt möjligt att veta när man väljer. Lite mer det här med yrkesprogram, hur det ser ut en vanlig dag, har eleverna varit inne på och beskrivit så fint. Det kan också vara så att man kanske vill veta ungefär hur det ser ut då, än var det här på lite större, vad ska man säga, en vecka, ett år sådär. Och då kan man tänka ungefär att det är halva-halva kan man säga mellan de praktiska yrkeskurserna och mer teoretiska gymnasiegemensamma kurser som svenska och engelska. Och mindre, precis som Hedda och Lisa sa, i årskurs 3 går det allt mer mot yrkeskurser. Det vill jag gärna berätta. Ja, vad fint. Tack jättemycket för det. Jag tänkte faktiskt att jag skulle plocka in Jenny och Camilla igen. För att svara på lite frågor som har kommit in här som ni har ställt till oss. Välkomna helt enkelt. Tackar. Hej igen, nu är vi tillbaka. Nu tror jag att vi ska få in Camilla här i bild. Vi ska ju hålla oss på corona och särskilt avstånd. Vi försöker där. Men det är ju så här. Ni har ju fått möjlighet att ställa frågor. Vi har fått frågor lite under veckorna som har varit. Vi har fått några frågor nu. Och vi tänkte, några tror jag vi redan har svarat på genom att vi har pratat här nu en stund. Vi har fått lite om hur schemat ser ut till exempel. Och det var ju just det här att ett schema hos oss är ju... Vi brukar inte, man kan aldrig säga att det är exakt lika varje år, så är det inte. Men vi försöker oftast att få schemat att inte ha för många tider som börjar först vid 8:30. Så vid 8:30 ungefär på morgonen brukar vi börja. Eller lite senare kan det vara ibland har man ju sovmorgon. Eller vad säger ni här borta? Vad är det för schema? Jag tycker att det är jättebra schema. Jättebra schema, det är bra. Ja, bra. Men det är ju så slut. Vi har ju alltid från... just de här som vi pratar om, praktiska lektionerna. Och sen har vi ju varvat med de vanliga ämnena. Svenska, engelska, matte. Gymnasiegemensamma läser man ju vilket gymnasium ni än väljer. Så kommer det ju vara så. Ja. Och idrott har man ju, som vi har haft det nu, så har man idrott i årskurs 1 och årskurs 2. Mm. Och sen i årskurs 3 är den färdig. Mm. Och vi hade fått några mer frågor, så det var om schemat. Men varför ska man välja Virginska då? Ja, det kan man ju fråga sig. Allting handlar ju om i grund och botten att trivas någonstans. Man måste trivas. Och jag kan bara säga att jag trivs som fisk i vattnet. Men jag är ju lärare och inte elev. Men jag måste säga att det är en oerhört varm arbetsplats. Jag som är lärare. Att jobba ihop med de här kollegorna är helt fantastiskt. Och våra elever är helt fantastiska.
Vi har en jättestor skola och många brukar ibland tänka, oj vad stor. Men det händer väldigt mycket på en stor skola. Det är väldigt kul. Om man vill träffa kompisar och tycka kul med lite puls och aktiviteter så händer det mycket på en skola som är så praktisk som vår skola är. Men samtidigt så är vi faktiskt en liten skola. För hantverksprogrammet i sig, varje enskilt program har sina egna arbetslag. Det betyder att vi lärare som ni har träffat nu, plus vi har jättemånga elever eller lärare bakom kulisserna. Vi har även kollegor hemma nu på distans. Men vi tillsammans har ganska bra koll på er här bakom. Men vi har väldigt tajt samarbete och det betyder att så i den här stora skolan så är det fortfarande ett väldigt liten sammanhållt. Har väldigt, väldigt roligt tillsammans. Jag tycker vi har det även med er elever. Det är vår uppfattning i alla fall. Hur känner ni nu? Ja, vi tycker att det är väldigt, alltså det är väldigt genuint, tycker jag. Jag tycker att det är jättebra. Alltså, ja, sammanhållning, alltså kontakten mellan eleverna och lärarna. Det är jättebra. Fint sagt. Ja. Fint att säga våra kollegor här bakom också. Ja. Men vi är stolta över vår skola och vi är stolta över vårt program. Vi faktiskt, om man får skryta lite, så vann vi faktiskt, eller vann heter det, vi fick en utmärkelse heter det, ifrån SCQ och Bättre skola heter det. Så att det fick vi 2019. Mm. Ja. Och det betyder ju att hur man kan vinna det priset handlar ju om att vi har ett bra systematiskt kvalitetsarbete, vilket låter jättekonstigt. Men det handlar ju om precis det här som vi har pratat om, att vi har koll på våra elever. Vi har en bra måluppfyllelse. Vi har verktyg för att kunna hjälpa eleverna att nå sina mål i kurserna. Precis. Så vi tycker att vi är det självklara val, men det tycker vi såklart. Men man ska känna in, nu tyvärr får man inte komma på elever en dag just nu, men annars brukar vi alltid rekommendera att kom och känna in och stämma av. Våra tips till er här nu när det är i de här tiderna vi är, scrolla ner i våra flöden, titta vad vi gör. Följ oss jättegärna här på Instagram och Facebook och se. Så, och ställ frågor, mera frågor. Ja, och just nu eftersom vi inte har kunnat haft elever för en dag här, så har ju vi varit lite extra duktiga på att lagt ut lite vad vi gör här på skolan på dagarna. Så följ oss på Instagram och var med och titta och ställ frågor. Och så hoppas vi att vi ska kunna ses på riktigt. Mm. Vi har fått en till fråga här som jag tänkte svara på. Det är, hur tänker ni kring hållbarhet? Och då står det med någon mod inom parentes här. Och hållbarhet, det är ju någonting som alla måste tänka på just nu. Men vi pratar om hållbarhet på skolan, så pratar vi om hållbarhet allt mellan hur vi ska må på skolan. Hur man ska må bra, att hållbara, att människor ska vara hållbara. Det är en sak. Men det är också, vår värld måste också vara hållbar. Och självklart så utformar vi alla våra lektioner och kurser och tänker just på den här biten. Hur ska vi tänka hållbart? Och inom till exempel stylister kan man tänka på det här med att ska vi fortsätta producera massa nya kläder hela tiden? Nej, det kanske vi inte ska. Men då kanske vi behöver istället lära oss hur kan vi designa om, hur kan vi sätta ihop, hur kan vi fräscha upp det som redan finns. Så det är hållbarhet. Mm. Och hållbarheten blir ju också i våra UF-företag, så är det ju väldigt många UF-företag som, eller alla tänker på att värna om miljön. Men det blir väldigt tydligt där när eleverna själva verkligen får sätta sig in i hur jobbar deras företag hållbart. Nu är det ju så här att vi ska se, har vi fått in någon mer fråga? Jag frågar våra kollegor här bakom. Är det någon mer fråga som har kommit upp nu i slutet? Nej, ingen mer fråga. Då ska vi säga så här att nu är det ju så att vi hoppas att vi kommer få se er som är här bakom kameran till hösten. Några av er är våra gamla elever och det är jätteroligt att ni tittar in hit. Så ni får ju också gärna komma hit i höst och hälsa på oss igen, för vi saknar er. Det är så roligt. Men självklart så är alla årskurs 9 som funderar på vad ska jag välja för någonting. Ni är varmt välkomna hit. Om ni känner att det här var något som är intressant och passar er, så är ni så välkomna till oss. Nu är det så att vår Virginska skola har många olika program. Och ett av programmen som nu är efter vårat öppet hus nu kommer göra exakt samma sak som vi gör. Fast att berätta om sina program. Det är först hotell och turism. Så går ni in på team som ni är där på nästa möte. Eller ni letar in på deras sociala medier, så är det hotell- och turistprogrammet som börjar klockan 17.00 nu.
Så det får man jättegärna göra. Och efter det, efter deras halvtimme, så kommer också restaurang och livsmedel ha ett öppet hus här digitalt. Så ni får jättegärna fortsätta hänga kvar på Verginska. Det är en fantastiskt rolig arbetsplats och skola. Ja, och just det här att vi har bagare och vi har restaurangelever och vi har frisörer och stylister och idrottselever. Det är en spännande skola. Välkomna! Och så hoppas vi som sagt att vi ses och att ni tycker det här var någonting att ha. Vi lägger upp mer bilder på sociala medier, så fortsätt följa oss där. Ska vi tacka för oss? Har ni något mer att tillägga? Nej. Tack. Då hoppas vi att ni tyckte det var okej att lyssna på oss. Ha det bra. Tack. Hej då. Hej då. Fortsätt ställa frågor, för vi svarar på dem på digitalt, både på WhatsApp, eller WhatsApp har vi inte. Vi hittar på något nytt. På Instagram, på Facebook och här på Teams. Så vill ni ställa frågor, så är det bara ni fortsätter skriva. Men vi loggar ut från livesändningen nu. Tack så mycket för att ni tittade. Hej då. Hej då.